Är den förnöjd med det? Gör du det den vill? Är du lydig och följelig? Är du rätt? Är du rätt? Är du rätt för allt? Är du rätt för allt, allt, allt? Är du rätt för allt? Är du rätt för kritik? Är du rätt för att inte bli likt och sett? Är du rätt, rätt, rätt? Är du väldigt rätt? Är du rätt för allt? Är du rätt för allt, allt, allt? Är du rätt? Är du rätt för att inte bli respekterad? Är du rätt för att inte vara attraktiv och sexy? Är du så rätt? Är du så rätt? Är du så rätt? Är du så rätt? Är det du som beständigt spör? Är det du som beständigt ger? Är det du som beständigt betalar? Är det du som beständigt inviterar? Må du beständigt ge mer än alla andra? Är det du som lytter? Är det du som beständigt står och väntar på alla andra? Är det du som gömmer dig? Är det du som undviker? Är det du som flykter och römmer och checkar allt möjligt?